Breathe in calm, exhale worry. Andas in lugn, andas ut oro. Peace starts with a quiet mind. Frid börjar med ett tyst sinne. Find your center right now. Hitta ditt centrum just nu. Inner strength is your superpower. Inre styrka är din superkraft. Stillness is a powerful choice. Stillhet är ett kraftfullt val. Let go of what you can't control. Släpp taget om det du är i styr. Gratitude fills empty spaces. Tacksamhet fyller tomma rum. Your breath is your anchor. Din andning är ditt ankare. Serenity is a journey inward. Sinnesro är en resa inåt. Acceptance brings sweet relief. Acceptans ger ljuv befrielse. Silence speaks volumes. Tystnad talar för sig själv. Inner peace is always available. Inre frid finns alltid tillgänglig. This moment is all you have. Detta ögonblick är allt du har. Kindness to yourself first. Vänlighet mot dig själv först. Joy resides within. Glädje bor inom dig. Your inner voice knows the way. Din inre röst vet vägen. Be present fully. Var närvarande, helt. Calm waters reflect clearly. Lugnt vatten speglar tydligt. Simplicity is a form of peace. Enkelhet är en form av lugn. Listen closely to your heart. Lyssna noga till ditt hjärta. Peace is a practice. Lugn är en övning. Your mind can be a sanctuary. Ditt sinne kan vara en fristad. Stillness is where wisdom grows. Stillhet är där visdom växer. You are enough, always. Du är nog, alltid. Find beauty in the mundane. Hitta skönhet i det vardagliga. Inner peace is a choice. Inre frid är ett val. Connect with your true self. Koppla ihop med ditt sanna jag. The present moment is a gift. Nuvarande stund är en gåva. Stillness is not emptiness. Stillhet är inte tomhet. Breathe deeply, find stillness. Andas djupt, finn stillhet. Your calm is infectious. Ditt lugn är smittsamt. Embrace stillness, find clarity. Omfamna stillhet, finn klarhet. Inner peace requires practice. Inre lugn kräver övning. Let your worries drift away. Låt dina bekymmer driva bort. Quiet the mind, hear your heart. Tysta sinnet, hör ditt hjärta. Find peace in simple things. Finn lugn i enkla ting. Breathe in calm, exhale worry. Andas in lugn, andas ut oro. Peace starts with a quiet mind. Frid börjar med ett tyst sinne. Find your center right now. Hitta ditt centrum just nu. Inner strength is your superpower. Inre styrka är din superkraft. Stillness is a powerful choice. Stillhet är ett kraftfullt val. Let go of what you can't control. Släpp taget om det du är i styr. Gratitude fills empty spaces. Tacksamhet fyller tomma rum. Your breath is your anchor. Din andning är ditt ankare. Serenity is a journey inward. Sinnesro är en resa inåt. Acceptance brings sweet relief. Acceptans ger ljuv befrielse. Silence speaks volumes. Tystnad talar för sig själv. Inner peace is always available. Inre frid finns alltid tillgänglig. This moment is all you have. Detta ögonblick
är allt du har. Kindness to yourself first. Vänlighet mot dig själv först. Joy resides within. Glädje bor inom dig. Your inner voice knows the way. Din inre röst vet vägen. Be present fully. Var närvarande, helt. Calm waters reflect clearly. Lugnt vatten speglar tydligt. Simplicity is a form of peace. Enkelhet är en form av lugn. Listen closely to your heart. Lyssna noga till ditt hjärta. Peace is a practice. Lugn är en övning. Your mind can be a sanctuary. Ditt sinne kan vara en fristad. Stillness is where wisdom grows. Stillhet är där visdom växer. You are enough, always. Du är nog, alltid.